till Big Friday den här kvällen. Om du inte hittat din plats än, så varsågod, kom fram. Det finns många platser lediga här framme. Så låt oss bara få lovsjunga Herren den här kvällen tillsammans. Så vi kan alla ställa oss upp, så ska vi lovsjunga Jesus. Är ni med? Okej. Okay. Step out of the grave, break into the wild, and don't be afraid. Run into wide open spaces, grace is waiting for you. Just like the weight has been lifted, grace is waiting. Where the Spirit of the Lord is, there is freedom. Come out of the dark, just as soon.
Ha,
prisar dig, Herre. Åh, tack Jesus, tack att du skapade en väg för oss. Jesus Kristus är hans namn, Herre, som du genom din kärlek gav för oss, för att vi som var syndare, vi som inte älskade dig som vi borde, vi som inte höll dig för Gud, den du är, vi som inte gav dig det du är värdig för oss, Herre, så gav du en väg. Den vägen heter Jesus Kristus. Så vi prisar dig, Herre, så vi kommer till dig på den här vägen. I Jesu namn, Herre, tack, tack, tack för att du gjorde det här för oss, för att du försonade oss med dig, Herre, i kraften av det blodet som Jesus gav på korset, Herre. Din son, genom det blodet är vi renade, Herre, så vi kan stå här och sjunga i tacksamhet och lovprisning till dig, Herre. Du är Herre, du har fått namnet över alla andra namn, Herre, och därför prisar vi dig nu, Herre. Du är Gud, du är vår fader och du är våran frälsare. Åh, vi prisar dig, Herre, prisar dig, Herre. Värdig är du, Herre. Helig, helig, helig är du, Gud allsmäktig. Kärlek är du, våran fader i himlen. Åh, vi älskar dig, Herre, vi älskar dig. För att du, Herre, älskar oss först. Åh, vi älskar dig, Herre. Ni kan stå kvar. Jag vill bara ge er några starka ord. Han säger att, eller i Uppenbarelseboken så läser vi om det heligas böner, och det beskrivs som att det är som rökelse som går inför Guds tron. Så när vi ber, alltså de som tror på honom, då är det som en väldoft kommer inför Gud. Det är som att han älskar det bara. Det är som att hela rummet fylls av, ja, men, lukten av kebab, fast mycket bättre. Så mycket bättre. Det är en så dålig liknelse, men det är som det är. Det är som en väldoft. Han bara, ja, mina älskade barn, de ber till mig, de söker mitt ansikte nu. Han älskar när vi ber. Så här står det. Och det finns några anledningar som till att vi kan be, och vi kan vara trygga med att Gud, vår far, han tar hand om det. Det ställe i Lukas evangeliet. Jesus pratar med några skriftlärda, och han säger att ni älskar pengar och andra saker som inte är Herren Gud. Och Jesus säger, ni kan inte tjäna två herrar. Det är omöjligt att tjäna Gud och tjäna pengar på samma gång. Inte som att man inte kan ha pengar, men vem är Herre i deras liv? Och då, han sa till dem då att pengar är eran Herre, Gud är inte eran Herre. Då sa han så här, ni är sådana som rättfärdigar sig själva inför människor, men Gud känner era hjärtan. Och det här är dels att Gud ser igenom de där fasaderna som vi bygger upp, men också på ett väldigt positivt och tryggingivande sätt, att Gud ser igenom all den här skiten också. Han ser till ert hjärta, och innan ens ni har öppnat er mun för att be till honom så vet han vad ni tänker be, för att han känner era hjärtan. I Lukas 18 så säger han så här. Det står om en änka. Hon ville få rätt inför domaren. Hon hade någonting som hon ville. Hon kom till den här domaren. Och hon bara, okej, kan jag snälla få min sak? Och han bara, nej. Hon bara, snälla, kan jag få min sak? Och han bara, nej. Och så fortsatte hon. Hon fortsatte och fortsatte komma. Och till slut sa han, bara för att du är så dryg så ska du få som du vill. Men då säger Jesus så här. Hör vad den orättfärdige domaren säger. Skulle då inte Gud skaffa rätt åt sina utvalda som ropar till honom dag och natt? Han lyssnar tålmodigt till dem. Så här hör vi igen. Han hör, han lyssnar, han känner den hjärta. Han hör, och han är rättfärdig. Han är inte som den här orättfärdige domaren. Han är rättfärdig, han vill er väl alltså. När vi ber till honom så försöker vi inte övertyga honom om, snälla Gud, kom igen, liksom, kan du inte ge mig det där? Vi talar till en person som redan mer än oss själva vill ge oss det här goda. Så han känner oss, han hör och han vill oss väl. Så läser vi så här ur Jesaja kapitel 40.
För honom som tronar över jordens rund är dess invånare som gräshoppor. Han breder ut himlen som en duk, spänner ut den som ett tält att bo under. Han gör furstar till intet, förvandlar jordens domare till tomhet. Knappt är det planterade, knappt är det sådda. Knappt har deras stam slagit rot i jorden, så blåser han på dem och det förtorkar. Med en stormvind för bort dem som strå. Vem vill ni då likna mig vid? Vem är min like, säger den helige. Lyft blicken mot höjden och se. Vem har skapat allt detta? Det är han som för fram härskaran där uppe i räknade skaror. Med sin stora makt och sin väldiga kraft nämner han dem alla vid namn. Inte en enda uteblir. Där han. Han ser dig, han hör dig. Han vill dig väl. Och han är mäktig. Han är mäktig nog att göra vad som helst. Hela jordens herrar, alla kungar, det är som små gräshoppor inför honom. Så mäktig är han, och det är den guden vi ber. Kan vi inte då vara trygga med att när vi har lagt det i hans händer så sköter han om det? Okej, låt oss be. Så vi prisar dig, Herre. Vi tackar dig, Herre, för att du känner varenda hjärta här inne, Herre. Och du vet varenda tanke, varenda känsla, Herre. Och vi prisar dig, Herre. Och vi tackar dig för att du är rättfärdig och du är god, Herre. Du är kärlek. Så när vi kommer till dig, Herre, så behöver vi inte försöka övertyga dig om att ge oss det där som vi behöver, Herre. Utan vi vet att du, Herre, du älskar oss. Så vi kommer fram medveten om att du redan har vårt bästa i åtanke. Du vill redan allt det här bra för oss, Herre. Så vi kommer till dig i tro och förtröstan, Herre, på att vi inte måste övertyga dig om det, Jesus. Och så prisar vi, Herre, för att du Gud allsmäktig, du som tronar i himlen, Herre, helig, upphöjd och värdig, stor, Herre, är din kraft, väldig är din styrka. Och alla den här jordens kungar, det är som små gräshoppor inför dig, Herre, och du kan krossa dem för dina älskade barns skull, för att skapa en väg, Herre. Och så vi prisar dig, Herre. Värdig är du som sitter på tronen. Värdig är du vars härlighet bara fyller hela himlen, Herre. Och vi prisar dig, Herre Jesus. Vi prisar dig. Ske din vilja så som himlen såg på jorden, Herre. Den härlighet som vi ser i himlen, låt den komma på jorden också, Herre. Låt ditt rike komma i Jesu mäktiga namn. Så vill jag också be för Uppsala. Det kommer komma upp en bild här bak. Det har varit mycket, mycket tumult, mycket skjutningar och sådana där saker. Så vi sträcker ut våra händer hit och så lägger vi det i Guds händer. Han som är mäktig nog att göra vad som helst. Åh, prisa dig, Herre. Prisa dig, Herre. Åh, Herre, vi lägger den här staden i dina händer, Herre Jesus. Och vi vet att det är så många i den här staden som du älskar, Herre. Som du sträcker ut din hand för att möta, Herre Jesus. Så nu lägger vi den här staden, Uppsala, i dina händer, Herre. Åh, helgat vare ditt namn i den här staden, Herre. Låt ditt rike komma i den här staden i Jesu mäktiga namn. Åh, låt din vilja ske, Herre. Åh, där vi människor har vänt oss ifrån dig. Åh, där mörkret har fått tagit sitt välde. Och där ber vi Jesu mäktiga namn att du ska komma ner, Herre, och visa att det är du som är Herre. Åh, Herre, hela världen, den blev skapad genom dig. Den upprätthålls genom dig. Åh, den är för dig, Herre Jesus. Så kom du som är konungarnas konung och herrars herre. Kom nu och ta din tron över den här skapelsen, över staden Uppsala, just nu i Jesu mäktiga namn, Herre. Och alla människor som du vill nå med ditt glada budskap, evangeliet om Jesus Kristus, Herre, ber vi att du heligande ska sträcka ut din hand, Herre, och hjälp din församling att vara ett salt och ett ljus, Herre. Och vi prisar dig, Herre Jesus. Prisar dig, Herre. Och be för alla utsatta, Herre, att de ska få sitt hopp satt i dig, Herre. Att du ska vara deras hopp, Herre. Och att du ska ge dem frid, inte den frid som världen ger, utan den frid som du ger, Herre. En frid som övergår allt förstånd. I dina händer så ligger den här staden, Herre. Och vi litar på att din vilja ska ske, Herre. Det ber vi om i Jesu mäktiga namn. Amen. Amen. Så då vänder vi våra blickar mot skärmarna. Så kommer ett litet klipp. But when you say three words, it
is written. Woo! There is a bolt of lightning that crosses the darkness. It is written. Psalm 23, that, you know, even through the valley of the shadow of death, I'll fear no evil, because there's oil in my lamp that's giving me a flame of fire to make it through, to get on the journey. I stewarded a relationship with God. Jesus has sagt att det är de sjuka som behöver läkare. Och han har sagt att jag är din läkare. Han har sagt att det är de som är vilsna som behöver vägledning. Och han är vår vägledare. Ich bin heute nicht hier und sag ja, Herr, die Konservativen, mir ist egal, ob du konservativ oder liberal bist. Wir müssen Nachfolger von Jesus Christus sein. Wir folgen nur Jesus nach. Er ist der Weg, die Wahrheit und das Leben. Kom igen, är du taggad på Youth Conference 2023? Kan du vända dig till din granne och säga, it is written. Vänd dig till din andra granne och säga, it is written. Come on, jag är så laddad för den här konferensen. Vet du inte det så får du veta det nu. 1-5 november. Yeah. Låt oss bara säga att vi kommer gå till en annan nivå. Amen. Det kommer vara tusentals ungdomar som sitter på de här stolarna i den här salen. Och sen har vi en hedersgäst som bara kommer komma och göra det bara han kan göra. Han har namnet inget annat än Jesus Kristus. Kom igen. Amen. Det finns ett ställe i Bibeln där... Vet du vad jag älskar med Jesus? Jesus har gått på den här jorden och han har fått uppleva det du och jag upplever. Vet du om det? Du vet om att du har en Gud som inte sitter på tronen och bara säger, ej, lycka till med det där. Utan du har en Gud som har gått igenom det du har gått igenom. Det har gått till den graden där djävulen, fienden själv, frestade honom. Han satte honom på prov. Och vet du vad han svarade de 3 gångerna han blev utsatt på prov? Han sa inte, vänta, jag ska bara gå och läsa lite böcker och försöka lyssna på lite inspiration talk. Jag ska bara gå och scrolla på TikTok. Jag ska bara kolla vad människor säger. Nej, han sa så här, it is written. Och sen så refererade han tillbaka till den här boken. Och vet du vad vi ska göra 2023? Vi ska inte gå tillbaka och lyssna på vad människor har att säga. Vi ska gå och plocka upp vår bibel. Amen, amen. Kom igen, är du med mig på det? Så den här konferensen, mina vänner, en sak ska vi göra och det är att plocka upp våran bibel, amen. En sak ska vi göra, vi ska läsa i den. Vi ska fråga oss själva, vad har Gud sagt? Och vi ska proklamera det, amen. Så Youth Conference 1-5 november. Du kanske har vänner som inte tror. Det antar jag att du har. Du har ett fotbollslag eller så har du ett basketlag. Eller så har du vänner utanför kyrkan som inte tror. Och har inte du vänner utanför kyrkan som inte tror, skaffa dig vänner utanför kyrkan som inte tror. Okej? Okay? Så att du kan bjuda dem hit och säga, vet du vad? Under de här dagarna, då vill jag att du är på Youth Conference. Så ska de få uppleva det Gud har för dem. Är vi överens om det? Är vi överens om det? Fantastiskt. Tack Jesus. Well, ikväll mina vänner, det är ingen vanlig kväll. Det är Big Friday. Vissa av er vet vad Big Friday handlar om. Andra av er vet inte. Big Friday är så att vi tänkte så här. Det här med kyrka, det här med predikan, det är inte, du vet. Det är inte bara för de som jobbar i kyrkan. Det är inte bara för de som... Som är pastor eller predikanter. Du vet om att när Gud gör saker i ditt liv, det är inte tänkt att det ska stanna där. Det är tänkt att det ska vidare till andra människor. Visst är det om det? Att det är tänkt att andra människor ska få höra det han gjorde i ditt liv, så att de blir uppmuntrade, så att de blir upplyfta. Och då tänkte vi, hur kan vi göra det här på bästa sätt? Jo, vi ger micken till er. Vi ger mycket till människor i din ålder, ungdomar. Och så får vi höra vad de har på hjärtat. Och så får vi höra vad Gud har gjort i deras liv. Så att du också kan tänka, om han kan, då kan jag. Kan du säga, då kan jag. Då kan jag. Högre, då kan jag. Då kan du.
Så att du ska bli inspirerad på att, vet du vad, om de kan tala om tron, de kan tala för andra om vad Gud har gjort i deras liv, då kan jag också göra det. Så ikväll, mina vänner, ska vi inte lyssna på en, ska vi inte lyssna på två, vi ska lyssna på fyra olika talare. Är du taggad på det? Fyra stycken. Det är ingen mindre än Lukas, det är ingen mindre än Elias, och så är det också Isak. Ska jag ge dem en varm applåd? Och så kommer jag komma upp och knyta ihop säcken. Jag tror vi har en fantastisk, fantastisk kväll framför oss. Temat, det är sök först Guds rike. Amen. Sök först, vadå? Sök först. Amen. Så det ska vi göra ikväll, så det kommer bli fantastiskt, fantastiskt bra. Men innan vi gör det så ska vi ta upp kollekten. Och för det har jag ingen mindre än Johan. Ska vi ge honom en varm applåd? Let's go, bro. Amen, amen. Är det någon mer än jag som älskar att vara i kyrkan? Är det någon mer än jag som älskar att vara i kyrkan? Så ja. Johan heter jag, en av ungdomsledarna här i församlingen. Och jag ska ta upp kvällens kollekt som kommer att gå till den här lokala kyrkan. För att vi ska kunna fortsätta med såna här fredagar. Men också youth conference som kommer upp. Men som Knofi sa, it is written. Vad jag säger, det har inte så stor betydelse. Så vi ska vända oss till vad som står i ordet. Vi går till femte Mosebok, kapitel 15, vers 10. Du ska villigt ge åt honom, och ditt hjärta ska inte vara motvilligt när du ger. Eftersom Herren din Gud ska välsigna dig för en sådan gåvas skull i alla dina verk och i allt du företar dig. Och här står det att vi ska ge med ett gott hjärta. Inte för att vi ska själva ska få någonting utav det, utan vi ska ge för att ge. Och då kanske ni tänker, men varför ska vi ge till Gud? Gud har väl allt? Vilket stämmer. Gud har alla rikedomar du kan tänka dig. Guld, diamanter, ädelstenar i överflöd. Så varför ska du då ge av dina pengar till Gud? Och, men att du ger, det visar att du litar på Guds ord. Att du ger, det visar att du lyssnar på Guds ord. Att du ger, det visar att du lyder vad Guds ord säger. Och jag tänkte visa en liten video här på skärmarna. På när en man läser ordet och han lyder det som står. Och det visar också hur Gud svarar på det här. Så vi kan sätta på videon. 8 years ago I planted the lemon tree in my yard. And we're reading the Old Testament. And what it says is the first 3 years you're not to harvest the crop. But the fourth year, you harvest the crop, and then you give the first fruits to God. Now, the fourth year in that lemon tree had 12 lemons. So I took the best lemon, and I washed it, and I took my pen, and I wrote first fruits on that lemon, and I took it to church on a Sunday, and I dropped it in the offering. Okay, now, 4 years later, our other tree still produces regular-sized lemons. But the tree we tithed on now produces only this-sized lemons. It doesn't produce any medium-sized or small lemons. It only produces these. God's word is true. Man, he says that he'll give you the desire to obey him and the power to do what pleases him. And man, this is just a result of obedience. Man, try and see. Är det någon här inne som har sett en citron som är lika stor som en fotboll? Och den här mannen, han gav från ett rent hjärta och han följde Guds ord. Han gav inte för att han skulle visa hur bra jag är. Utan han gav, det är så skrivet att vi ska ge av vår första frukt. Så han tog det lite. Han tog sin första frukt från det här trädet. Och han gav den bästa och han la den i kollekthinken. Man känner sig rätt dum om man lägger en citron i kollekthinken. Det skulle i alla fall jag göra. Och det här visar, och Gud belönade det här just för att han lydde Guds ord. Inte bara för att han gav någonting stort. Utan han gav legit en citron. Och Gud belönade honom på det här sättet. Och det är endast för att han lydde Guds ord. Så vi kan ge via Swish. Det är bara Swish, va? Ja, vi kan ge via Swish. Fader, jag vill bara tacka dig för den här kollekten som kommer in ikväll. Fader, jag vill bara tacka dig för att när vi lyder ditt ord, Fader, då står du trofast, Fader. Tackar dig för att du alltid är med oss, Fader. Att du vill signa oss varje dag, Fader. Att du går med oss, Fader. I tuffa tider och i lätta tider, Fader. Vi tackar, jag bara välsignar all den här kollekten som kommer in ikväll, Fader. Att du bara välsignar den och lägger din hand över den, Fader. Och gör det endast du kan göra, Fader. Tack Jesus, tack Jesus.
fått din gåva så är du välkommen att stå upp igen. Så ska vi fortsätta lovsjunga en liten stund till. Praise we could ever breathe.
Tack Jesus. Tack Jesus för att du finns. Tack Jesus. Stilla våra hjärtan just nu. Bara lyft era händer till Jesus. Jesus, tack för att du finns. Tack för att du omsluter oss med din kärlek. Tack att du öppnar våra ögon så vi kan se hur underbar du är. Tack Jesus. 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 Jag känner vi ska sjunga den igen. Bara refränge. Jesus. Bland oss. Tack för att du bara strömmar just nu genom rummet. Du finns. Det är sjukt. Du är med oss. En så god man. En så god Gud som finns. Och han är här ibland oss. Det där är bra grejer. Amen, amen. Yes. Jag kan säga hela församlingen sa. Amen. Låt oss ge Jesus en applåd. Yes, mitt namn är Elias Sten. Jag är 16 år, jag går här på Ansgar gymnasiet. Nej, jag är 17 år, det var inget. I alla fall, idag ska vi dela med oss av ordet. För det står skrivet, första Johannes, så står det: i begynnelsen var ordet, och ordet var med Gud, och ordet var Gud. It is written. Yes, men jag tänker vi hoppar rakt in bara. Jag tänker vi läser Matteus 6:33. Det står så här. Nej, sök först Guds rike och hans rättfärdighet, så ska ni få allt andra också. Det är en bra vers. Den säger mycket. Men just den versen i sig kan vara så här. Den är så här, den säger så här punkt och prickar vad man ska göra. Men det kan vara bra att veta så här backstory. Så vi går till Matteus 6:24. Så står det så här. Som sagt så faktiskt, ingen kan tjäna två herrar. Antingen kommer han att hata den ene och älska den andra, eller hålla fast vid den ene och frakta den andra. Ni kan inte tjäna både Gud och mammon. Jag googlade översättelsen till mammon, och det var kärleken till rikedom. Så det som står är att man inte kan tjäna både Gud och rikedom. Det funkar inte. Och sen om vi hoppar framåt lite, så står det i Matteus 6:31-32. Borde komma upp. Så står det,
Bekymra er därför inte och fråga inte vad ska vi äta eller vad ska vi dricka eller vad ska vi klä oss med. Allt detta söker hedningen efter, men er himmelske far vet att ni behöver allt detta. Våran himmelske far vet att vi behöver alla de här, det som står i den här, i hela den här kapitlet liksom. Att de här, vad jag tolkar det som att det är de här korta begären, alltså som lyckorus, alltså det kan vara alkohol, det kan vara allt det här som folk, så här, som folk söker efter i så här bara vardagliga saker. Jag vet inte om det makes sense, men det står i alla fall att vår himmelske far vet att vi behöver allt det här. Men sen, versen, direkt, alltså direkt efter det så står det, nej, sök först Guds rike och hans rättfärdighet, då ska vi få allt det andra också. Så han kommer ge oss allt andra om vi söker hans rike först. Och det är liksom, det står skrivet. Och alltså han, Gud, alltså han är ordet. Så det kan inte vara fel. Yes. Amen på den. Vi kan hoppa framåt till Johannes 6 och 27. Oj, skitlångsam. Här. Nu. Det står så här, arbeta inte för den mat som tar slut, utan för den mat som består och ger evigt liv och som människosonen ska ge er. Människosonen är den titeln, eller en av titlarna som Jesus gav till sig själv i evangelierna. Och det står, som jag läser igen, arbeta inte för den mat som tar slut, alltså de här korta, alltså lyckorusen, de här korta begären som vi har. Utan vi ska arbeta för den mat som består och ger evigt liv. Och det i sig är bra. Men sen så står det som människosonen ska ge oss. Så om vi söker alltså människosonen, alltså Jesus, hans rike, så kommer vi få det. Hela den här stycket heter Jesus är livets bröd. Vilket ja, det är en väldigt bra titel på det. Vi kan hoppa vidare igen. Till Romarbrevet 14 och 17. Det står så här. Det här, nu är det powerful. Guds rike är inte mat och dryck, utan rättfärdighet och frid och glädje i den heliga ande. Amen. Sen så står det, den som tjänar Kristus på det sättet behagar Gud och blir erkänd av människor. Låt oss därför sträva efter det som tjänar friden och den ömsesidiga uppbyggelsen. Vad jag tror det menar, att för om vi läser igen så står det, Guds rike är inte mat och dryck utan rättfärdighet och frid och glädje i den heliga ande. Och sen så står det, låt oss därför sträva efter det som tjänar friden. Vi läste precis att Guds rike är frid i heliga ande. Och om vi ska sträva efter för att tjäna friden så ska vi sträva efter att tjäna Guds rike. Det, jag tycker det är så coolt med Bibeln att allting går, alltså det är cross-references överallt. Det kan inte vara stageat. Det går inte. Den som säger det, den är, får prata med sen efteråt kanske. Sen står det också, riv inte ner Guds verk på grund av mat. Alltså mat är verkligen, det är liknelsen i typ allting som står i de verserna jag har sagt. Och mat, som jag sa, tror jag är det vad man fyller sig med. Och det man liksom de här korta begären. Det kan vara alltså vi ska fylla oss med det eviga brödet som är Jesus. Jag säger M jättemycket. Men det är okej. Okay. Har jag mycket tid kvar eller? Nej, det är okej. Vi kan ta en till. Jag har en annan vers som är första Korintierbrevet 8:8-13. Jag är inte snabb i Bibeln. Jag tänker läsa från Bibeln, tänker inte titta bak. Men det står så här. Men nu är jag tillbaka, det var ju fel. Nu är jag rätt. Så här står det.
Jag läser från 13 direkt på. Alltså, om maten blir till fall för min broder, tänker jag aldrig mer äta kött, så att jag inte blir orsak till min broders fall. Det har inte egentligen med just det jag pratar om, men jag tycker det är värt att säga ändå, för att det står att om vår högra arm leder oss till synd, så ska vi kutta av den. Och jag tror det har lite samma stil, att om maten blir till fall för min broder, tänker jag aldrig mer äta kött. Alltså, jag vet inte vad jag ska säga. Det är bara, om jag vet inte vad jag ska säga. Det är facts. Men men jag vet inte, jag ska förklara det. Tack så mycket. Tacka Gud istället. Det är hans ord. Men ja. Om maten blir till fall för min broder. Det märker ingen sens det jag säger, jag vet. Men jag tänker aldrig mer äta kött i alla fall. Och då är det, men nu jag pratar bara. Jag vet inte. Men i alla fall. Det betyder att om du gör någonting som kan få någon annan på fall, så är det synd. För det står innan här, så står det genom din kunskap går det den svage förlorad. Din broder som Kristus har dött för. När ni på så sätt syndar mot bröderna och sårar deras svaga samveten, då syndar ni mot Kristus. Om vi får någon annan på fall, så syndar vi mot Kristus. Och det låter fett harsh när jag säger det. Men det var värt att säga i alla fall. Yes. Det var typ allt jag hade. Jag ska... Tack Jesus. I alla fall. Jag ska give it up för min slightly shorter friend, Lukas. Musse God. Varsågod. Tack så mycket, tack så mycket. Abo, vad många ni var. Låt mig bara ta fram mina notes. Vilken känsla det var att stå här uppe. Jag förväntar mig inte det här. Wow, okej. Hej. Okej, jag kör. Let's go alltså. Alright, jag tänker jag startar igång liksom. Mitt namn är Lukas. Som sagt, jag är 16 år. Jag går också här på Hanska gymnasiet. Och jag är fett taggad för idag. Det känns som att it's preacher day, big Friday liksom. Oh, so nice. Och jag har mycket jag vill berätta om, som jag tyvärr måste berätta om på kort tid. Så jag ska försöka rappa på. Alright. Ja, Matteus 6:33. Bibelversen som alla predikningar som vi kommer att prata om idag är inspirerad av. Då står det ju, sök först Guds rike och hans rättfärdighet, så ska ni få allt annat också. Jag tror många av oss har hört den här bibelversen, och många av oss har tänkt så här, wow, skön bibelvers liksom, men inte tänkt så mycket mer på det. Och det jag ska göra nu är att försöka förklara hur man faktiskt implementerar det här i ens vardag. För jag tror att många av oss läser Bibeln utan att fatta vad som står. Och ja, men utan att implementera det här i våra vardagliga liv. Så om vi bara break the verse down. Matteus 6:33. Vi kan bara börja. De första två orden tror jag många missar. Och det står, sök först Guds rike och hans rättfärdighet. Sök först. Inte hitta först. Det är skillnad. Jag tror många av oss idag som kanske inte tror så mycket på Gud känner att jag måste vara redo. Jag måste vara redo innan jag kommer till Gud. Jag måste göra det här innan jag kommer till Gud. Jag måste bli perfekt innan jag kommer till Gud. Och det är inte sant. Varför dog Jesus på korset för oss? För våra synder. Inte för alla bra grejer vi gjort, inte för mycket pengar vi donerar. För våra synder. Det var därför han dog för oss. Och man kan inte bli redo. Man kan inte bli perfekt, och det är därför vi behöver Jesus liksom. Så det är någonting jag tror många av oss tolkar fel, att vi måste hitta först. Och någonting jag förknippar med sök först är också prioritera först. Det står sök först, alltså först
prioritera Gud liksom. Prioritera Gud i allt, i bara vardagliga livet, i karriär, i relationer, i allt. Det är någonting som det är någonting som jag personligen har fått väldigt mycket nytta av att tänka på. Och jag vill alltid sträva efter att söka först. För det är ett aktivt sökande. Det är inte någonting man bara gör och sen bara går vidare med. Det är någonting man håller på med hela tiden. Även som någon som har en bra relation med Gud. Så, en viktig punkt jag tror för att kunna ens börja med att söka Gud liksom, är att bygga sin relation med Gud. Det tror jag är väldigt viktigt. Jag tror att när man vet vem man lämnar sitt liv till, det är då man vågar söka honom. Skulle jag se en random grabb på stan, jag hade tvekat på att bara ge allt till honom om inte jag kände honom. Eller hon, det funkar också. Så börjar man att faktiskt försöka lära känna Gud. Och det hänger också ihop med att söka honom. Och det är läskigt, det är svårt, det är inte lätt, det är en kamp. Men något som jag också tror är väldigt viktigt är att man ska vara desperat för Gud. Gör dig medveten om att du är en syndare som behöver hjälp. Det var just därför han kom och dog för oss för att vi inte var tillräckligt bra. Och även någon som har en relation med Gud känner inte alltid honom. Man har perioder när man känner att Gud är nära. Man har perioder där man känner att Gud är långt borta. Och jag tror ett misstag många av oss gör idag är att vi förknippar Gud med känslor. Man behöver inte alltid känna Gud för att Gud ska finnas där. Gud finns alltid där oavsett om du känner honom eller inte. Och det är någonting jag tror många av oss har missförstått. Att vi kommer till kyrkan, vi sjunger lovsång, men jag känner ingenting. Syftet med lovsång är ju då att vi ska prisa honom. Inte för att vi ska känna honom. Det är för att vi ska prisa honom och det är också för att sprida ett budskap. Så man behöver inte alltid känna någonting. Och det är där tro kommer in också. Att skulle Gud stå rakt framför mig här, då jag skulle inte ha något val än att tro att han finns där. För han bara är där liksom. Han gav oss ett val. Och sen en annan punkt som jag verkligen har hittat trygghet i är att faktiskt vara medveten om att Gud har en plan för ditt liv. Det står i Jeremia 29 och 11. Jag vet vilka tankar jag har för er, säger Herren. Nämligen fridens tankar och inte ofärdens för att ge er en framtid och hopp. Det står i Matteus 6 och 8. Gör inte som det, ty er fader vet vad ni behöver redan innan ni har bett honom om det. När man vet det här kan man vara övertygad om att Gud vet det bästa. Han vill dig det bästa. Ibland kan det vara svårt. Ibland kan det vara svårt att lämna över någonting dyrbart till Gud. Jag har en bild som exempel om vi hade kunnat få upp den. Jag tror många av oss har sett den här bilden. Om ni inte har gjort det så nu ser ni den. Grattis. Så vi ser en tjej som håller en nalle. Och det verkar som att hon älskar den här nallen väldigt mycket. Hon vill verkligen inte släppa nallen. Även fast Jesus är där liksom. Och det är verkligen en kamp för henne. Hon tvivlar väldigt mycket och det är svårt. Men det hon inte ser är att Jesus har en mycket större, mycket coolare, fetare nalle där bakom. Liksom. Något mycket bättre. Liksom. Jag hade personligen velat ta den nallen. Och det kan vara så att det är väldigt svårt att bara känna att man ska lämna allt för Gud. Men om man påminner sig själv om att Gud vet det bästa för en. Gud har något så mycket bättre för dig så finns det en trygghet i det. Och Gud har inte heller en plan i bara det stora. Han har en plan i det lilla också. Han bryr sig om detaljerna. Vad tänkte jag säga mer? Så att jag tror verkligen att om vi alltid strävar efter att söka Gud. Om vi alltid strävar efter att prioritera Gud så kommer allt annat komma till oss också. Och det finns en trygghet i det att veta att om man är i en svår situation att Gud alltid är med en. Och påminn er alltid om att han är det för att man blir bara trygg, man känner sig omfamnad. Och det blir som en belöning sen när man har kommit till det stadiet där det faktiskt känns bra. Och be också. Be. Lyssna på lovsång, prisa. Jag fick ett bibelord nyss av Chandel som jag tyckte var väldigt bra. Där det står, gör er inga i Filipperbrevet 4 och 6
37. Gör er inga bekymmer för något. Gör er inga bekymmer för något utan låt. Jag tror jag råkat sudda lite. I alla fall, det står lite om att be och sånt. Så med det sagt vill jag bara säga, sök inte pengar, sök inte rikedom, sök inte popularitet, sök inte kändiskap. Sök först Guds rike. Prioritera Gud i allt du gör. Amen. Nu Isak, välkommen upp. God morgon. Jag säger alltid god morgon första gången man träffar någon på dagen, för det är ju tekniskt god morgon. Okej. Hörrni, vilka grymma predikningar vi har fått lyssna på. Jag har ett ord till er som ni ska få höra. Som ni har märkt, Matteus 6, 33. Det är där vi utgår ifrån. Där står det så här. Nej! Sök först Guds rike och hans rättfärdighet, så ska ni få allt det andra också. Är ni vakna? Ja. Det där nejet, alltså det säger sjukt mycket. Jag dyker in i hans rättfärdighet lite mer. Okay? Först här, vad betyder rättfärdighet? Ni kanske sitter här, går sjuan, eller typ jag förra veckan och bara, vad är rättfärdighet? You know? Det är så här, syndfri, det är att vara rättfärdig. Det här är synonymer på det här. Att vara god, fri från synden, ostrafflig och renhjärtad. Alla de här orden betyder att vara rättfärdig. Men på grund av att synden kom till världen så var vi inte längre rättfärdiga och ställd med Gud också. Men, there's a but, you know, men Gud gav oss en möjlighet att vara rättfärdiga ställt med honom, och det är genom Jesus Kristus. Och det här är alltså absolut inte någonting som du eller jag kan förtjäna. Vi kan inte göra någonting, det spelar ingen roll hur duktiga vi är. För vi förtjänar inte det här. Det är endast på grund av att Gud gav oss möjligheten att vara det här. I grekiska bibelversen så står det dikaiosis. Och det betyder att to be declared righteous. Så Gud, det här, han ger dig rättfärdigheten genom Jesus Kristus. Okej? Okay? Så this out of the way, nu dyker vi in i Matteus 6:14 tycker jag. Det kommer upp här, det kommer gå rapid speed. Så skriv ner och lyssna så kommer det här gå bra. Ty om ni förlåter människorna deras överträdelser, ska er himmelska fader också förlåta er. Wow. Okej? Okay? Så du behöver förlåta din granne, din nästa, så kommer Gud förlåta dig. Och det första jag tänkte var så här, okej, vadå, då kommer jag aldrig bli förlåten om inte jag förlåter någon annan. Typ, men, det finns ett men, lyssna. Vi kanske inte har egen kraft eller ork att förlåta någon annan. De kanske har sårat dig, ljugit för dig, backstabbat dig, vad som helst. Men Gud har den kraften åt dig. Så om du inte orkar själv, där det här står, den här bibelversen, Matteus 6:14, det är i Fader vår bönen som vi har fått. Alla kan den. Kan Fader vår. Fader vår som är i himlen. Okej, men i alla fall. Det står där, och Gud, alltså det är Jesus som säger till dig, be det här. För han vet att vi kommer inte palla förlåta vår nästa av vår egen kraft. Det är därför vi ska be, för att få Gud att hjälpa oss att förlåta nästa. I Matteus 18:21-22, då står det så här. Då kom Petrus fram och frågade Jesus, Herre, hur många gånger ska min broder kunna synda mot mig och få min förlåtelse? Upp till 7 gånger. Jesus sa till honom, jag säger dig, inte 7 gånger utan 70 gånger 7. Alltså 70 gånger 7. Snabb matte, inte min grej, felar matte 3. Men det är en metafor för det spelar ingen roll hur många gånger någon syndar mot dig. Det är hur många gånger som helst ska du förlåta din nästa. All right? I Bibeln så finns det en liknelse med en tjänare som var skyldig sin mästare pengar. Den här mästaren, han höll på att liksom räkna ihop så här, okej, vad är alla skyldig mig? Och den här snubben kommer in och den här mästaren säger, du skyller mig alltså tjock mycket pengar. Du kommer aldrig kunna betala tillbaka. Jag kommer döda dig. Och den här snubben, han legit bara ner på sina knän och bara, snälla, kan jag få din förlåtelse? Ge mig mer tid. Mästaren säger, ajt, I give time. Jag ger dig tid, jag förlåter dig. Den här tjänaren, han går ut
Och där träffar han sin egna tjänare. Har någon sett på Simpsons här? Ja, några. Då vet ni att Homer ibland råkar strypa sitt barn. Gör inte det, det är inte bra. Men Homer står lite så här och bara... Ja, på Bart. Och det står i den här tjänare, han går ut från sin mästare och stryper sin tjänare för att han inte har betalat pengar till honom. Sätter han i fängelse och tvingar honom betala alla de här pengarna. Och Jesus avslutar den här liknelsen i vers 35. Där står det, så ska min himmelska far göra med er om ni inte var och en av hjärtat förlåter eran broder. All right. Så Gud har gett dig så mycket. Gud har allt det här för dig. Gud förlåter dig varje gång du kommer till honom. Han har gett dig så mycket förlåtelse att det flödar över så att du har kraft nog att förlåta din nästa. Okej? Okay? Jesaja 43, 25. Vi går vidare. Jag är den som utplånar dina brott för min egen skull. Dina synder minns jag inte mer. Minns inte mer. Va? Vadå Gud minns inte mer? Gud har skapat världen, Gud har skapat allt. Och han minns inte. Det är för mig en mind blowing. Alltså om Gud inte kan komma ihåg dina synder efter att han har förlåtit dig. Varför ska du gå och tänka på vad du gjorde igår? Varför ska du gå och tänka på vad du gjorde förra året, förra veckan? Ja, jag gjorde det här, jag gjorde det här. Gud har förlåtit mig, men jag gjorde ju fortfarande det. Gud har glömt det. Varför ska du tänka på det? All right? Dina synder är förlåtna och Gud har glömt dem. Ta med dig det. Romarbrevet 8:1-2. Så finns nu ingen fördömelse för dem som är i Kristus. Livets andes lag har i Kristus Jesus gjort mig fri från syndens och dödens lag. Så när vi tar emot Jesus så har han gjort oss fri från synden och dödens lag. Han har gjort er fri från synden och dödens lag. Kom igen! Hörrni, det finns ingen fördömelse när du har tagit emot Jesus. Det är wow. Okej, okay. Och Gud, grejen med Gud, alltså, han har patience, det är inte jag. Alltså tålamod. Inte min grej. Alltså ADHD. Ja, inte min grej. Alltså inget tålamod. Men Gud har det. 1 Johannes 1:9. Om vi bekänner våra synder är han trofast och rättfärdig så att han förlåter oss våra synder och renar oss från all orättfärdighet. Det är helt sjukt. Han förlåter oss och renar oss från all orättfärdighet så vi blir rättfärdiga med honom. Så när vi söker hans rike, söker hans rättfärdighet, ber om våra förlåtelser, så renar han oss från orättfärdigheten och gör oss vad? Rättfärdiga, precis. Det kommer inte upp här, men lyssna riktigt noga. Det här. I psalm 32 står det så här. Salig är den som har fått sitt brott förlåtet, sin synd övertäckt. Salig är den som Herren inte tillräknar synd och som i sin ande är utan svek. Så länge jag teg förtvinade mina ben och jag stönade dagen lång. Dag och natt var din hand tung över mig. Min kraft rann bort som i sommarens torka. Och vers 5 då. Då erkände jag min synd för dig och dolde inte min skuld. Jag sa, jag vill bekänna mina brott för Herren. Då förlät du mig min syndaskuld. Wow. Så när vi kommer till honom så förlåter han oss. Han säger, jag förlåter dig. Jag tar bort din syndaskuld. Och nu har jag tagit upp två typer av förlåtelse här. Förlåtelsen som vi gör till vår nästa och som Gud gör till oss. Och jag vill landa lite i en story från mitt liv som handlar om att vi behöver kämpa med oss själva. Att förlåta oss själva. Det har varit en väldigt tuff grej som jag battlat med, att förlåta mig själv. Det är så jag uppväxte i en kristen familj här på Livets Ord. Jag kom till kyrkan, man följde med, allt sånt där. Högstadiet kom och jag bara, wow, nu är man stor. Nej, men jag blev utfryst, jag blev mobbad. Jag kände mig sjukt ensam. Jag hade typ inga vänner, alltså riktiga vänner. Och nian kom, jag var
fett less på att vara utanför och bara så här, jag vill, I want to be him, you know. Jag vill göra någonting, jag vill passa in. Och det kan jag tänka mig att alla vill. Så i nian så var det så jag råkade träffa en tjej. Och det var plötsligt något som hände i mitt liv som var aktuellt för andra. Du vet, och jag bara så här, okej, wait. Nu börjar hända saker. Folk börjar bry sig om mig för det händer någonting i mitt liv. Jag tänkte så här, det gick bra. Jag gillade uppmärksamheten. Wow, shocker. Men det är liksom samtidigt som det här hände så hade jag ingen relation med Gud. Och det gjorde att den här bekräftelsen jag fick till att vara med folk som verkligen inte är bra för mig. Att vara med tjejer eller vara ute och festa eller något sånt där. Att jag alltid behövde fylla på. För när det tog slut med någon eller när festen var över, då är det slut. Då, end for good. Gymnasiet kom. Det gick min väg. Jag hade Riz, you know. Det gick, liksom, jag fortsatte. Det bara gick. Och det var alltid den här, jag måste fylla på. Ständigt. Nattklubbarna kom. Det var inte bättre det heller. Jag var ute mer, festade mer. Det var en kamp. Och jag hade gett upp. Gud hade inte visat sig. Jag behövde fylla på. Och när jag kom hit och såg alla stå, lyfta sina händer och sjunga. Jag bara sa, jag vill ha det de har. Varför får inte jag det, Gud? Jag har varit här sedan jag var bebis. Alltså, come on. Jag är liksom infödd i det här. Varför? Kände jag. Efter en kväll, jag hade varit ute på nattklubben. Hade varit åkt hem till en tjej. Och när jag satte mig i bilen så bara började jag tänka. Jag bara så här, är det här livet jag vill leva? Vill jag ständigt längta till nästa vecka för att må bra i 5-6 timmar och sen må skit? För en grej, när du syndar och du vet att du syndar, det är liksom, det går emot ditt hjärta. Du kämpar mot dig själv. Det är liksom, du står i spegeln och slår på dig själv typ. Det går inte. Så jag tänkte bara så här, det här är inte livet jag vill leva. Det här vill inte jag vara. Och så desperat som jag var, jag bara, men Gud, nu skärper du dig. Lite så tänkte jag. Jag satte på lovsång i bilen och jag legit skrek i bilen. Ni skulle ha sett mig, det var mad. Alltså jag bara skrek, jag bara, Gud, hjälp mig, förlåt mig för mina synder. Kom och visa dig. Kom och tala till mig. 15 minuter går av bara skrikande och helt från ingenstans. Så bara all den här självhatet som jag hade utvecklat efter alla de här åren. All den här skulden som jag kände och all den här blamen som jag hade över mig själv. Att jag inte kunde förlåta mig själv. Att jag kände inte, men Gud, du har inte förlåtit mig. Allt bara rann av. Alltså det är som att du är ett barn så här, ute och hoppar i en lerpöl, du vet. Kommer in och ni bara duschar av den här ungen. Och det bara rinner av. Du vet, allt. Jag känner mig alltså vit som snö, spotless. Och amen. Och legit, alltså det enda jag kunde säga den här bilen, jag satt kvar, jag körde hem och jag satt på min uppfart i den här bilen i legit en timme och jag fick inte fysiskt ut mig något annat än tack Jesus i en hel timme. Och den kvällen så förstod jag, och Gud sa det till mig att, bror, alltså jag har förlåtit dig. Varje gång du kommer till mig så har jag förlåtit dig. Men du har inte lyckats förlåta dig själv. Jag kommer inte ihåg dina synder. Men du sitter och tänker på dem. Det är lugnt. I got you. It's in the past. Och den kvällen var verkligen så här turning point för mig. Att bara wow. Okej, Gud, du har förlåtit mig. Jag är fri från syndens lag. Amen. Så det sista jag vill bara lämna er med innan jag lämnar över till Knofe här. Som Gud sa till en kvinna som hade varit otrogen i Johannes 8:11. Inte jag heller dömer dig. Så Gud dömer inte dig för att du har gjort synd heller. Han gör dig rättfärdig istället för att han älskar dig. Inte jag heller dömer dig. Gå och synda inte mer. Yeah.
Fantastiskt. Visst är de duktiga? Ska vi ge dem en varm applåd? Jag tycker det är ganska häftigt hur Gud berättar för oss hur vi ska leva våra liv ibland. Och som jag sa innan så är det att vi har inte en Gud som sitter på tronen och så säger han till oss, gör si och gör så. Och tror någonstans att han liksom kan relatera till oss. Utan vi har en Gud som faktiskt har levt det här livet som du och jag lever. Tänk att Jesus har vandrat på den här jorden. Tänk att han har, Bibeln säger att han har blivit prövad i allt. Han har gått igenom allt det du har gått igenom. Allt det du bär på, allt det du kämpar med. Det har han gått igenom. Han har blivit utsatt för de sakerna som du utsätts för. I vers 31 så står det så här. Gör er därför inte bekymmer. Och fråga inte, vad ska vi äta eller vad ska vi dricka eller vad ska vi klä oss med? Du lever i Sverige 2023. Kanske du inte är, kanske inte går runt och undrar vad ska jag äta för du har skolmat, det finns mat hemma. Kanske du inte undrar vad ska jag klä på mig med för att du har dina kläder på din rygg. Du, liksom du, och du får kläder lite nu och då. Du kanske inte har de nyaste alltid men du har någonting på dig alltid. De här basala grejerna i din vardag kanske du har. De här grundläggande grejerna i din vardag kanske du har. Men det finns andra saker som ändå bekymrar dig. En av våran generations största hinder, en av vår generations största problem, vet du vad det är? Det är ångest. Vi lever i Sverige 2023 där allting är frid och fröjd, där egentligen vi har alla våra behov mötta, alla våra behov. Jag kommer från Afrika, okej? Jag kommer från Etiopien. Inte alls ett rikt land. Jag är född där, jag är uppvuxen där, jag fyllde tills att jag var 12 år och sen flyttade jag till Sverige. Tro mig, jag har sett människor som inte har mycket. Faktum är att jag var en av dem. Jag är inte född ens i huvudstaden, jag är född i en stad utanför staden, i en nobody-stad liksom. I en familj som var ganska fattig. Min mamma, hon var 19 år gammal, hon hade ingenting. Min pappa, han började dricka ganska tidigt i mitt liv. Jag var ett år när han var alkoholist. Det gick till den graden att han hotade min mamma till döds om han inte fick se mig. Men mamma visste att hon, om hon inte skyddade mig, om hon inte hade sett mig vid sin sida, då är jag gone. Han kommer kidnappa mig och så kommer han göra vad han vill. Det här började gå så långt att han hotade att bomba vårt hem. Så jag hade skyddad identitet i 5-6 år som barn för att skydda mig från min egen pappa. Min egen pappa. Så det här gör att mamma behöver fly. Det här gör att vi lever i total fattigdom. Vi levde basically i en hydda, okej? Okay? Basically ett hem som knappt var ett hem. Vi hade sovrummet, köket och vardagsrummet i 3 kvadratyta. Det var jag och min mamma ute i en landsbygd utanför Addis. So I know how it is när man inte har kläder på ryggen. I know how it is när man inte har mat på bordet. I know how it is när det är tufft i livet. Dessutom vet jag hur det är när man inte har en far. Dessutom vet jag hur det är när man har en far som försöker döda ens mor. Jag är född i det här. Jag har sett det här med mina egna ögon. Jag har upplevt det här. Jag växer upp. Jag blir 8-9 år gammal. Jag börjar ifrågasätta, var är min pappa? Jag börjar ifrågasätta, herre, vad är det jag har gjort? Vad är det i mitt liv som är så trasigt att min far gör så att vi går igenom all den här misären? 9 år gammal kommer jag ihåg att jag gick in i ett rum. Jag hade inte många rum i det huset vi bodde i när jag var 9 år. Jag gick in i det rummet, jag stängde dörren, jag gick ner på mina knän. Jag hade så mycket bitterhet här inne. Jag hade så mycket oförlåtelse. Jag hade ett sånt hårt hjärta av allt det här som min far har utsatt oss för. Jag går ner på knä som 9-åring och så frågar jag Gud, herre. Det finns så mycket i våra liv just nu som inte stämmer. Det finns så mycket i våra liv just nu som bara inte är som jag vill att det ska vara. Och det finns så mycket som du kan göra i mitt liv för att förändra det här. Men ändå upplever jag att du är så långt borta. Men ändå så upplever jag att du inte är nära. Men ändå så upplever jag att det blir bara värre och värre i min familj. Och jag kommer ihåg att
slog upp min bibel där hemma som 9-åring. Min Amarinja bibel. Jag har glömt Amarinja nu så jag kan inte läsa, men då kunde jag läsa. Så slog jag upp en bibelvers här. Tror det eller ej, så kommer jag till Matteus 6:33. Som en 9-åring, mitt i mitt kaos, så får jag läsa det här på Amarinja. Till mig själv. Det står: nej, sök först Guds rike och hans rättfärdighet, och ska allt annat tillfalla dig. Hur ska du få allt annat? Hur ska du få allt annat? Jag hade oförlåtelse, min vän. Jag hade bitterhet. Jag hade hårdhet i mitt hjärta. Jag visste inte ens hur jag skulle gå tillväga för att förlåta min pappa. Jag hade oro. Jag hade konstant bekymmer. Du lever i Sverige 2023. Kanske du inte har problemet att ha mat på bordet. Kanske du inte har problemet att ha kläder på din rygg. Vet du om du har andra problem som bekymrar dig? Spelar ingen roll om du bor i Etiopien i en hydda och inte har en far, eller om du bor i Sverige 2023 och har alla dina fysiska behov mötta. Du har någonting som bekymrar dig. Du har någonting som fienden har lagt i ditt liv som gör att du inte kan sova om nätterna. Du har någonting som fienden attackerar dig med every now and then som gör att du inte vet hur du ska ta dig framåt. Och vet du vad fiendens bästa taktik är? Att få dig att känna dig hopplös. Att få dig att känna dig, det är kört. Att få dig att känna dig, vem ska nu komma och rädda dig? Vem ska nu vara där för dig? Var är den där Jesus? Var är den där Guden som har sagt att han ska vara för dig? När jag läste den här bibelversen så gick det upp för mig en sak. Jag kanske inte kan förlåta just nu. Jag kanske inte kan göra rätt i mitt liv så att saker och ting börjar vända just nu. Men en sak kan jag göra, och det är att söka först. Det var att söka först. Så som 9-åring i det där rummet så bestämde jag mig: Herre, jag struntar i hur mycket saker i mitt liv som inte stämmer. Jag struntar i hur mycket min far håller på. Jag struntar i hur mycket plåga vi går igenom. Jag lämnar mina bekymmer, jag lämnar min ångest hos dig. Och så börjar jag söka dig först. Det beslutet jag gjorde som 9-åring. Det tog 1,5 år. Gick jag in i samma rum, gick ner på mina knän och så bad jag inför Gud: Herre, jag förlåter min far. Jag förlåter min pappa. Jag förlåter honom för det han har gjort mot oss. Jag förlåter honom för det livet han har gjort så att vi får, det livet jag har fått leva på grund av honom. Men vet du vad som var grejen som gjorde att jag kunde komma till den platsen att jag kunde förlåta? Precis som Isak sa, det var inte min egen styrka. Det var inte jag som bara så här gick runt och började ifrågasätta och bara undra så här: hur kan jag förlåta, hur kan jag bli bättre? Nej. Det var att jag sökte först. Det var att jag riktade min blick mot Herren och sa: Gud, det finns mycket som oroar mig. Det finns mycket som ligger på mitt hjärta, men du har lovat, sök först mig så ska du få allt det andra också. Jag läste en artikel inte så länge sedan, och då stod det i den artikeln att den delen av vår hjärna som känner ångest är också den delen av vår hjärna som känner tacksamhet. Vad säger det om mig, det dig och mig? Det säger att du och jag kan inte känna oss fylld av ångest och tacksamhet samtidigt. De är två olika saker, mina vänner. Antingen känner vi ångest eller så känner vi tacksamhet. Grejen med Gud är när vi söker honom, vet du vad han gör? Han lyfter våran blick från det som ger oss ångest, från det som oroar oss, och lyfter det mot tacksamhet. Och i stunden när vi börjar tacka honom, när vi börjar ära honom, när vi börjar vara tacksamma för den han är och för det vi har i stunden, då måste ångesten fly. Då måste oron fly. Och det är också därför han säger nej. Han säger nej. Varför då? För han säger: efter allt detta söker hedningarna också. Men er himmelska far vet vad ni behöver. Hör mig, min vän, tydligt och klart. Din himmelske far vet exakt vad du behöver. Han vet exakt vad du går igenom. Han vet exakt vilka kamper du har. Han vet exakt vilka brottningskamper du går igenom. Och din far vet. Han vet det. Och han säger nej, gör inte som alla andra och börja oroa dig. Istället rikta ditt fokus mot mig.
Se att jag finns här. Se att jag står här bredvid dig. Och se att jag har en plan för ditt liv. Jag älskar den bilden som Lukas visade oss. Där står Jesus på knäna, står mot den där flickan. Vi kan få upp den igen. Inte visste jag när jag stod där i Etiopien. Inte visste jag när jag och min mamma flydde för våra liv från min pappa. Och det lilla jag hade i mitt liv. Inte visste jag då att Jesus stod där och sa, Kenofi, jag har dig. Om du bara söker mig först så har jag det. Jag stod där och hade det där lilla. Jag har min mamma i alla fall och människor har sårat oss. Och det här lilla Gud, det här är det enda jag har. Vill du att jag ger dig det här lilla också? Kan inte jag få behålla någonting för mig själv? Där stod Gud, jag stod Jesus och sa, gav mig det där ordet. Nej, sök först Guds rike, Kenofi. Och i den stunden så, när jag gav honom det lilla jag hade, inte visste jag då att han hade allt det andra i mitt liv. Inte visste jag då att 26 år gammal så skulle jag stå i Sverige. 26 år gammal skulle jag vara i ett land långt ifrån där jag kommer ifrån. 26 år gammal skulle jag vara på en plats där jag hjälper andra människor som går igenom samma trasigheter som jag gick igenom. Inte visste jag då att Gud hade planer för mitt liv som jag inte vågade drömma eller tänka eller kunna ens visionera när jag var 9 år gammal i det där rummet. Jag är här ikväll för att säga till dig, min vän, du kanske inte ser saker i ditt liv, men Gud ser det genom dig. Gud ser dig på platser du inte vågade se dig själv. Gud vet saker om dig du inte vågar se över dig själv. Men han säger, precis på samma sätt, ner på sina knän. Och så säger han, ge mig det du har i handen. För det kräver en sak nämligen. Det kräver att du ger det du har. Det kräver att du ger det du har. För faktum är allt för ofta, vet du vad det är? Vi håller i det vi har så här. Varför då? För att livet har gjort så mot oss. Livet har snatchat det lilla vi har så vi vågar inte ge bort det. Så vi står så här med det vi har. Gud säger, Kenofi, lägg inte din förtröstan på det där du har i din hand. Lägg inte din förtröstan på det där lilla du håller i. Den där grejen kan haverera när som helst och ditt liv är över. Om du istället vågar lämna över det där lilla som du har i handen. Om du slutar bekymra dig. Om du slutar tänka att det där är din väg ut. Och vågar lita på att din himmelske far vet vad du behöver. Och ger mig det. Kan jag faktiskt ta emot det. Och ge dig något som är så mycket bättre. Jag kan tänka mig att den där tjejen sprudlade av glädje den där nallen kom in i hennes hand. Något som var så mycket bättre, något som var så mycket större. Min vän, lyssna noga när jag säger det här. Jag vet inte vad du går igenom. Jag sitter inte här och försöker leka som att jag vet vad du har gått igenom. Men en sak vet jag, att Gud vet vad du går igenom. Gud vet vad du bär på. Du kanske sitter och undrar, vad är vägen ut härifrån? Vad är vägen ut till förlåtelse? Vad är vägen ut till frihet? Vad är vägen ut till att jag skulle leva det liv Gud vill att jag ska leva? Det är att du först söker. Lovsångarna kan komma upp. Vi kan alla ställa oss upp. Nej, sök först. Nej, sök först. Sök först. Jag älskade det Lukas sa. Han sa, det står inte hitta först. Det står inte hitta först Guds rike och hans rättfärdighet. Han säger sök först. Du vet om att söka, det är ett konstant sökande. Men det står i Guds ord också, den som söker, den han finner. Så han har lovat dig och mig att vi ska finna. Man har också sagt till oss att söka först. Kan alla bara böja våra huvuden där vi står? Heliga ande, vi välkomnar dig till den här platsen just nu. Kom Herre, fyll det här rummet just nu. Kom Herre, gör ditt verk just nu Herre. Vi är samlade under ditt namn Herre. Vi är samlade under ditt ord Herre. Vi är samlade under det du vill säga till oss den här kvällen Herre.
Gör er därför inga bekymmer. Fråga inte, vad ska vi äta? Vad ska vi dricka? Vad ska vi klä oss med? Vad är det du gör dig bekymrig för? Fråga dig själv, vad är det som bekymrar mig där du står? Fråga dig själv, vad är det som oroar mig? Fråga dig själv, vad är det som skapar ångest hos mig? Ett fiendens bästa taktik är att skapa ångest, att skapa oro. Och oro i sin enklaste form, det är när vi tänker, tänk om jag inte lyckas. Tänk om de inte finns där för mig. Tänk om jag misslyckas. Tänk om det inte funkar med den personen. Tänk om. Tänk om. Och så tänker vi olika scenarion som kanske inte ens har blivit sanna. Eller så har vi gått igenom saker som har påverkat oss som gör att vi inte vågar lita på. Och så kommer vi på alla dessa scenarion som skapar oro, stress och ångest. Vår generations största bekymmer är ångest, mina vänner. Vår generations största bekymmer är att vi går runt och är ständigt oroliga. Vissa människor vet inte ens vad de är oroliga för. Det är bara en känsla av oro. Det är bara en känsla av oro. De kan inte lägga fingret på det. Kanske är det så att du känner så ibland. Du vet inte vad du ska lägga fingret på, men någonting är det och du känner oro. Står, gör er därför inga bekymmer. Gör er därför inga bekymmer. Eftersom allt detta söker hedningarna, men er himmelske far vet vad ni behöver. Herre, vi tackar dig den här kvällen, Herre. Att du ser oss, Herre, där vi står, Herre. Tackar dig, Herre, att du ser varenda individ i det här rummet, Herre. Tackar dig, Herre, att du ser till våra hjärtan, Herre. Du ser vad vi går igenom, Herre. Du ser vad vi bär på, Herre. Och du vet, Herre, exakt vad vi behöver. Du vet, Herre, exakt vad vi behöver i våra liv, Herre. Och du har sagt, Herre, bekymra er inte för er himmelske far. Han vet vad ni behöver. Istället har du sagt, nej, sök först Guds rike. Sök först hans rättfärdighet. Sök först hans ansikte. Så ska allt annat tillfalla er. Herre, den här kvällen vill vi bestämma oss att söka dig först, Herre. Den här kvällen vill vi bestämma oss att inte söka dig senare eller söka dig när saker börjar gå dåligt eller söka dig vid en viss tidpunkt. Nej, Herre, ikväll vill vi bestämma oss för att säga, Herre, vi vill söka dig först. Vi vill komma till dig först. När saker och ting har inte gått vår väg vill vi komma till dig. När saker och ting är emot oss vill vi komma till dig. När saker och ting går bra vill vi komma till dig, Herre. I allt det vi är, i allt det vi har, Herre, vill vi söka dig först, Herre. Shikibasa torolo korabasetea. Rebababa shikira labono korabaseterelekia. Roba babasa kerele bana korabasheterele dededededea. Det är han som ger dig vad du behöver. Om det är att förlåta människor så är det han som kommer ge dig det. Om det är att börja älska dina fiender, det är han som kommer börja ge dig det. Om det är att börja hela på områden i ditt liv där du har blivit sårat förut, det är han som kommer ge dig det. Om det är att börja våga tro igen, det är han som ger dig. Det är inte du i din egen kraft, det är därför han säger sök först så ska ni få. Tack helige ande att du är här just nu. Rebashi kidasa torolo korabasakea. Jag upplever att det finns människor i den här salen som har haft svårt att lita på Gud. Att de har haft svårt eftersom de har blivit utnyttjade gång på gång. Kanske har människor svikit dem gång på gång, så har det gjort att du till slut inte vågar lita på Gud. Jag bara upplever hur han säger, sök mig min vän. Sök mig min son, sök mig min dotter.
fötter. Reshikida basatoya. Revelekida yaso korabashe tedededeya. Så ska jag ge dig vad du behöver. Så ska jag ge dig vad du behöver. Rebalakida shetedededeya. Herre, vi vill söka dig. Ja, Herre, vi vill söka dig. Kom, Herre. Kom, Herre, kom, Herre. Rebasa kida dadadashe kerelebasotoya. Rebabasa koralabashe kerededededeya. Kom, helige Ande. Kan vi köra den där låten som en far sträcker sig till sitt barn? Yes, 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 yes. Yes, herre, yes, herre, yes, herre. Sjung ut det här, proklamera ut det här över ditt liv. Sina barn, älskar du mig, Gud? Älskar du mig, Gud? Kom igen, tack Jesus. Yes, herre, yes, herre, yes, herre. Reba shekida basa torolo kora baba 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 ya. Reba shekida baso torolo kora basa tedededededede ya. Yes, herre, vi springer till dig den här kvällen, herre. Vi söker i den här kvällen. Yes, sjung det, sjung det, sjung det. Halleluja, reba sa korolo bo shekida basa teya. Kerele bakora la basate Revala kida ya shetirele kida basatoya. Yes, yes, yes. Halleluja. Vi kan bara böja våra huvuden när vi står, och vi kan blunda för en stund och lämna din granne i fred för en stund. Rebishi kida basatorolo kora basate de. Rebele kida vassa terele banakora la vashetea. Kanske finns du här ikväll som antingen har du hört om Gud innan, om Jesus innan, eller så är det första gången du är i en kyrka. Kanske är det första gången du får en sån här, höra det här budskapet om Jesus.
Kanske är det så att du står här och du vill säga ditt ja. Du vill säga ja, vet du vad? Jag vill inte bekymra mig. Jag vill inte gå runt och oroa mig. Jag vill inte gå runt och bära bördan av ångest. Jag vill istället bara säga, Gud, om du finns, Gud, om du är på riktigt, så vill jag söka dig först. Med alla huvuden böjda och alla ögonen stängda, så vill jag fråga dig, om du är här idag och du vill säga, Jesus, jag vill söka dig först. Jesus, jag vill komma till dig. En gång har jag känt dig, men jag har gått bort ifrån dig. Eller så är du här och säger, vet du vad, jag känner inte Jesus. Jag har aldrig hört om honom, men jag vill respondera till detta. Att inte vara orolig längre. Jag vill gå till honom först. Om det där är du, så bara vill jag att du visar mig din hand där du står. Ingen annan tittar mot dig, det är bara du och Gud. Där du står så kan du bara lyfta din hand. Yes, jag ser dig. Tack Jesus. Tack Jesus. Tack Jesus. Tack Jesus. Halleluja. Flera händer som är upplyfta. Tack helige ande. Tack Jesus. Jesus älskar dig. Vet du det? Jesus älskar dig. Och han vill inte att du ska gå runt och bära på bördan av bekymmer. Han ser din hand. Han ser din längtan. Han vill inte att du ska gå runt och vara orolig. Han vill inte att du ska gå runt och konstant oroa dig för saker. Han vill att du ska söka honom först. Han har någonting så mycket bättre för dig. Kan ta ner din hand. Halleluja. Så kan vi bara alla be efter mig. Tack Jesus. Högre. Tack Jesus. Att du är här ikväll. Tack Jesus. Att du har dött för mig. Tack Jesus. Att du har burit mina synder. Tack Jesus. Att jag inte behöver bära på min oro. Att jag inte behöver bära på min ångest. Att jag inte behöver bära på min egen stress. Herre, ikväll bestämmer jag mig att söka dig först. Att komma till dig först. Inte sen, men först. Så Herre, här är jag. Ta emot mig, din son. Din dotter, tack Jesus, tack Jesus, tack Jesus. Kom igen, ska vi tacka Jesus, ska vi ära honom. Tack Jesus, tack Jesus, tack Jesus, kom igen. Halleluja, tack Herre, tack Herre, tack Herre, tack Herre, tack Herre, tack Herre. Halleluja, halleluja, halleluja. Tack Jesus Kristus. Wow, wow, wow. Tack Herre. Tack Herre. Tack Jesus. Tack Jesus. Tack Jesus Kristus. Mitt barn, du behöver inte vara orolig. Mitt barn, du behöver inte känna dig ängslig. Mitt barn, du behöver inte känna dig otillräcklig. Mitt barn, du behöver inte känna dig ovärdig. Mitt barn, du är fri. Du är rättfärdig. Du är älskad. Du är förlåten. Du är omfamnad. Du är min, säger Herren. Du är min, du är min, du är min. Kom igen, halleluja. Ska vi tacka Jesus för det där? Oh yes! Halleluja! Tack Jesus! Wow, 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 wow! Come on, come on, come on! Woo! Come on, vänd dig till din granne och säg Jesus lever! Säg Jesus lever! He's for real, bro! He's for real, sister! Halleluja! Kom igen! Tack Jesus! Tack Jesus! Tack Jesus! Wow! Come on! Jag bara känner att vi bröt någonting i anden där. Jag bara känner att vi bröt någonting i anden där. Kom igen, ska vi jubla inför Herren! Tack, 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 tack! Woo! Halleluja! Yes, yes, yes!
Yes! Yes! Tack Jesus! Wow! Lyssna på mig och lyssna på mig riktigt noga. Oroa dig inte. Säg amen till det där. Oroa dig inte. Amen. Säg till din granne, oroa dig inte. Säg, God got you. God got you. Han har din rygg. Halleluja. Hej, lyssna på mig. Lyssna på mig. Fienden, han vill ta tag i din och min generation och förstöra oss i ångest, i depression, i otillräcklighet, i självförminskande. Du vet, alla de här grejerna. Men vet du att vår generation har en potential som du inte ens vågar tro om? Vet du om det? Att Gud har större planer än vad du kan våga tänka dig drömma om. Tror du det? Tror du det? Tror du det? Och jag är trött på att se att vår generation ska gå i mörker. Jag är trött på att se att vår generation ska gå i depression. Gud har sagt, oroa dig inte, I got you. Amen. Så den här veckan som ligger framför vill jag att du ska komma ihåg att Gud got your back. Okej, okay? Han har din rygg. Han backar dig till 100%. Okej? Okay? Vet om det, kom ihåg det. När fienden försöker viska lögner i dina öron, när han försöker kasta tankar mot dig, vet du vad du säger? Gud har min rygg. Amen. Gud har din rygg, min vän. Tack Jesus Kristus. Halleluja. Kom igen, ska vi tacka Elias för det där? Ska vi tacka Lukas? Kom igen, ska vi tacka Isak? Tack Jesus Kristus. Så bra, så bra, så bra. Well, har du välsignat av Big Friday? Har du välsignat av det? Nästa gång, vänd dig till din granne och säg, nästa gång är det din tur. Fantastiskt. Hörrni, där ute väntar gemenskap, där ute väntar fika, där ute väntar good times. Så gå ut, umgås med dina vänner, så har vi kyrka där ute också. Gud välsigna dig, vi ses nästa vecka. I'll never be more loved.